Pissed me good of CBA. Hallå? Hallå, hallå. Hallå. Hallå, Hallå, det är ja. bara ingen som säger någonting, eller? Nej, de flesta Nej. verkar ha laddat in i alla fall, ser bra. Förlåt, jag är typ på YouTube. Så innan det började dyka Micke upp kraschade och en miljon frågor. Disconnectade. Mm, så åtgärda det medan övriga tar och läser Jaha, igenom fuck, dels kraschar uppgifterna spelet. och dels den briefingtext som finns, för det kommer lösa 90% av era möjliga frågor. Och med det sagt så kan ju Nils få börja orda mer fritt om genomförandet. Vi spanade bilarna, va? Jajamän, så vid blå pilen står det i det, 6 bilar. Där i sitter varenda soldat. Så kliv inte ur skiten vad ni gör. För det blir bara stökigt. Just, och så direkt när vi kommer in så kör vi på kolombildningsplatsen med Alfa 1. Gjorde jag Alfa, sen Alfa 2 som tar kön. Därefter framrycker vi till UPK-plats där vi gör avsittning. Och framrycker till Alfa 1 och Alfa 2 punkt. För att ja, spana och ta område 1. Mer information om område 2 kommer senare. Är det fortfarande push to talk, eller? Så ja. Jag kan ta med anfordringen igen, snäll. Stå på kartan på vägen. Du har nog skrivit i din side. Ja, det har jag gjort i din huvud. Men vi startar. Vi ser, det borde vara Alpha 1, Alpha Actual, Oscar, Alpha 2. Så här. Nu ser jag att FAP kom här. Så där står vi. Mm, jag bara vrida upp den till andra vägen då. I exakt samma ordning. Ursäkta, men är det meningen att jag ska spana in just nu? Nej, men du kommer inte kunna spana in. Uppfattat. Du kan trycka på continue, det gör ingenting. Väntar vi fortfarande på någon, eller? Tror inte det. Någon som har några frågor? Det är ett nej. Jag tror att du kastar in oss när du väljer det då. Jajamän, det är jättemörkt.
Ja. Men du kan... Ingen night vision. Nej, du kan tända lamporna på bilen. Det är ingen fara. Det är ingen som kommer att ta oss. Värt för oss att veta nu. Det är att våra bussar har laser och lampa. Hör ni mig just nu? Så ja. Jaha, just. Ska vi se, vi ska till kanal 4. Så slipper vi dra nöten. Ja, just det, nu bort. Jag ska bara initialisera. Det är svart som natten. Ja, och nu hoppas vi att respawnen funkar. Folk finner som... Ett, vad fan har de gått i bilen för? Är vi klara i Oskar? Ja, vi ska. Så länge alla är på kanal 4 på radion så är vi... Träffar 4. Japp, det hördes fint. Då meddelar jag på alfanätet att Oskar är klar att få framåt då. Oskar till alfa. Oskar är klar att få framåt. Invänta order från alfa. Slutkom. Det var ju den här viktiga delen av info. Och så hoppas vi att JIP funkar, det borde det göra. Och ska till Alfa, uppfattad Alfa kom. Ja, det är inte femman vi sa till... Ja, vänta, det är jag som är... Ja, pappskalle, vänta. Nej, fan. Nej, det är jag som har tänkt fel. Ja, och så var det ju femman för alfa plutonet, så var det. Ja, men vi rullar efter helt enkelt. Ja, precis. Jag får snacka med han här sen. Då är vi, Stefan. Ja, just det, vi borde ha sam... Jo, men just det, fan, det var ju det jag tänkte på. För att femman är tänkt att vara deras interna, men det kan vara så att TFAR automatiskt gör att vi är joint. I och med att vi är allied, Indep och Blueford. Det hade inte sagt att de hör oss då. Jo, det var just det som var intressant, för att jag hörde folk på kanal 1 förut och det borde jag inte ha gjort. Ja, men vi rullar väl efter här. Ja, vi ska ha nummer 3 va? Ja, vi är, eller ja, nummer 4 till och med. Ja, vi är nummer 4. Nej, nummer 3. Ja, nej, men bil nummer 4 blir det, men nummer 3 i enhetsordning. Ja. Jag har kontrollerat. Oskar till Alfa kom. Och ska testa förbindelsen samt undra om vi då ska placera oss i fordonsordning. Kom. Ja, kör fram Stefan i vår position. Och ska uppfatta klarslut. Jag får ju släppa fram de andra för öre. Vi är ju in på den vägen. Ja. Jag kan ju se så här. Det är ju dumt att åka in och ställa sig när de ska åka förbi. Ja, nej, ja. Jag är lite fundersam över vad jag använder. Ah, ja, skitsamma. Stefan, men du löser oss och vi hamnar i ordning. Så lägger jag det på dig. Jag ska testa förbindelse med Air Tactical då. Oskar kallar hotell, kom. Vänta, jag tar och studsar ut ett och byter till framsätter. Så, det blir ljust, jättebra. Som en hotell. Då såg jag att det var ljus ute också. Det är precis. Ja. Det startar. Ja, ja. Det är vi åt båda hållen. Ja. Där är... Och du är uppfattat från Oskar, klar slut.
Oskar till Alfa, kom. Alltså, vadå Steam och... Fuck. Oj. All right, det där är ju med så. Oskar till Alfa.com. Information, technical air support, hotell kommer att vara i luften om cirka 10 minuter. För din information, klar slut, eller slutkom. Hotell är i luften om cirka 10 minuter. Vi har dem inte varför, direkt. Varför pratar han på radion? Jag pratar inte på radion nu. Nej, men bäste. Vet inte, han är förare i Malmgrens vagn. Är det något konstigt med ljudet då, eller? Jag vet inte. Jag hör ingenting sånt. Är det den här... Den här klassiska anrop-grejen? Det här, alltså det... Fy fan vad jag hatar. Jag måste se... Håll längre. Hela jävla bilen rör sig till det, känns det, eller? Eller bara jag som var med i bilen? Jag tänkte bara, Trubba, du var medic, va? Ja, precis. Jag är lite fundersam. Det ligger fem grabbar som har coolat. Och jag får inte svar. Från någon av dem jag kan fråga vad fan det är som går hos dem. Men det är bara, mitt spel kraschar. Och AI ligger död. Jag kommer inte till, alltså vad... Nej, jag blir inte klok på det. En liten fråga, för har jag granattillsatsen? Ja, du har en granat, ditt sekundärvapen. Om du öppnar ditt inventory så har du en sån här liten fin granatpistol. Grenade launcher, ja. Fakt. Det ska bli jävligt spännande. Det finns ingen GPS, va? Nej, utan det... Ja, men det är snyggt. Ja, jag tycker vi ska ha lite så nivå på det. Ja, jag tror att du har en dagger grunka. Här, ja, men den brukar jag inte... Positionsgrejer för att veta. Men sen har vi ju bara så, ja, men jag står typ här, ja, det är grid. Det och det, för det står i kartan. Men vi håller oss ju här på vår position nu, eller? Ja. Jag men det ser inte direkt ut från... Men GPSen fungerar ju i bilen. Men det är bara för dig som förare. Varför har vi folk utanför bilen? Jag vet inte, jag förstår inte vad fan de håller på. Jag tror den högra bilen där är nog bästa för mig. Ja. Okej, vi sitter tight, så får vi väl avvakta... Nej, nu ska vi se, där sitter en E-Karl, som bakom sitter en Erik. Har vi mer fick en bil som rulla? En bil som det ligger massa dött folk i, som har övergett. Är det en ny Sam Splint? Jajamän. Det är istället för att ha en pack på den där jäveln. Men vad gör de här grabbarna i höger? Väntar de på oss? Jag tror att... vad jag kan se så är det de enda två bilarna som är kvar. Om de inte säger någonting så får vi rulla. Ja, ska jag kunna rulla med andra kurser? Ja, vi kan... Jag rullar, jag orkar inte stå här. Oskar till Alfa, okej? Vi konstaterar att det står kvar ett antal bilar här, men är det tänkt att vi rullar ner då söderut då? Och uppfattat, men då rullar Oskar ner längs vägen. Ja, halt här. Vi håller bort med honom. Jag släcker lamporna. Eller, ta slut. Vi är framme, va? Japp. Ja, de hade glömt ett fordon, verkar det som. Stämmer. Och lite folk också. Jag försöker få ett ja eller nej svar. Ja. Stefan, vad är din uppfattning? Befinner vi oss på Fappen? Nej. Jajamän. Var det så kort resa ner hit? Ja, det är 300 meter. Helvete, okej.
Men okej, okay. Men då gör vi avsikt här då, vad fan? Ja, det får vi nog göra. Ja. Metro kommer om 5 minuter borde han göra. Niklas håller på att fnatta med connection, ser ut som att forsk. Det är nog en del som har lite connection på det. Jag hoppar av och synkar upp här, håll fast från. Det är jobbigt. Nu börjar ju folk komma. Frågan, vad fan de här grabbarna är? Jaja, då ser jag rullat hem. Okej, så var är din startposition i nuläget då? Ray. Så vi stod på vapen. Vi ska ner till huset. Har de getts i vägen? Jajamän. Okej, okay, då ska vi... Men då gör vi så att... Ja, vi ska med oss den där tjocka fan. Vi flyger ja, upp där till OB och så landar du om möjligt på FOB:en och håller din position där och inväntar vidare. Kom. Det kommer en bil till. Nu ska vi checka. Upp. Ja, ja. Bra. Okej, så han har tagit sig in. Det är bra. Jag funderar som över de andra. Vad blev mangen av? Han gick längs vägen. Jag springer och intervjuar den här grabben bara. Jag kommer alldeles strax. Jag ska bara snacka med tjommen här uppe. Halle, hallå. Vart ni säkert jättemånga här. Bara för att kolla. Jag hade anslutningsproblem, eller hur var det? Japp. Ja. Det gick fint att ta sig in och ni såg slotts och grejer. Robin. Stefan och jag vill dra upp mot huset. Då ansluter sig ändå upp. Jättebra. Jag kommer alldeles strax. Det var väl typ det jag behövde veta. Att jag har varit osäker på när det varit problem för ett par att ta sig in om det. Om det var mitt fel eller om det är ert fel. I mitt fall var det att TeamSpeak visade en pop-up när jag som började kanal och det fick armat att krascha. Det var exakt det som hände mig också. Ja, men jättebra. Då vet vi att vi ska titta externt. Men great. Resten av gänget har tagits söderöver. Så vi kan ju i princip bara springa. Eller vänta, ni borde ju fan ha radiokontakt. Återförenas med era grupper, det är lättare. Jättebra. Ja. Så, nu kommer jag joggande söder över också. Vi är väl samma grupp, va? Taget. Ja, vi är ju aldrig med i alfa. Ja.
Då ska vi se här. Är det Fnifs? Nej, Fnifs-spåren var nu upp. Han är nu uppe. Jag sitter på taket där man gör. Ja, då, jag kommer upp. Ja. Jag kommer att beordra Alfa 1 till att understödja från denna position. Därefter kommer Alfa 2 att framrycka vänster om oss i terrängen. Gör de en cirkel ut så, eller de går var jag. De kommer göra en cirkel i terrängen och använda muren som skydd. Jättebra, här verkar ju vara något hårt här ju. Ja, du ser väggen, det är väggen som ligger framför sen. Ja, ja. Okej. Okay. Ja, men det är kalasbra. Tror du att du kommer behöva understöd i detta läget? Möjligtvis lite på taket där, men det märker vi. Alltså jag tänkte flygstöd, men... Jo, möjligtvis på taket, men vi får se hur mycket vi kan göra. Men han var på väg in, va? Han kommer att befinna sig på fobben, så att han har ju, han kommer ju vara här på 202 röda liksom, när vi väl kallar in han. Det är huset då, bara så vi är helt överens. Är det det som är markerat med en 2 och en 3? Två. Från Alfa, vi kommer att göra att Alfa 1 kommer att understödja. Det är uppfattat. Oskar till Telekom. Om du tar upp för första målområdet, ser du siffror markerade med rött, gult, vitt och blått. Okej, det som här kommer hända nu då, det är att Alfa 2 kommer att strålande. Kommer att det kan komma att vi behöver någon assistans, och då bedömer vi i så fall att det är gul 2 i så fall, det är ett hustak. Men vi avvaktar med att du flyger in, utan håll du på fobben. Är du på plats, kom. Uppfattar ni? Strålande. Men Alfa 2 kommer att göra. Då ska vi klara slut. Och vi understöder från den här positionen. Vi inväntar helikopterhotell, vad har den för bestyckning och ammunition? Det kan vi kolla det också. Så eldställningar Oskar till Telekom. Hej, hallå. Du är nere vid UFA. Det är bara samverka med din grupp, alltså. Vi har koll på vad vi har. Hoppa igång. Yes. Nu ska vi se, min grupp är österut då. Tate. Oj. Hej. Stefan också. Det är bra. Oskar uppfattade 1350 kaliber samt 19 HE rockets. Är det korrekt? Strålande. Då är det klart slut. Mangan. Ja. Han har en drös med 50 kalibers och automatkanon då, vill utgå från. Och sen har han 19 HE rockets då. Det är hans bestyckning. Vi får också säga det att han har väl ungefär 5 minuters flygtid tillbaka till huvudbasen för hans del. Så att om vi så att säga använder upp han, så får han ju, vi får räkna i alla fall med 8-10 minuter innan han är tillbaka i så fall. Yes. Du hade faktiskt kunnat få sätta han på ett mission om du hade velat. Okej. Okay. Vartna framme. Stora huset mitt i kompundet. Tvåan. Som jag pekar på. Ettan, ja. Alltså ettan och tvåan? Ettan, här. Ja, detta är väl tvåan? Där är en massa skyttar. Nej, jag vill kompundet. Att du öppnar upp med KSP mot dem. Det första som händer. En fråga, ser du röd, gul och blå och vit? Se till att KSP är grupperad så han kan verka där på bra ställe. Var ni? Okej. Ja, men då är jag med. Detta är markerat som gul tvåa, men då förstår jag. Ja, okej. Okay. Yes. Men detta kompundet här i vårt fall. Ja, det verkar sitta åtminstone 2 stycken KSP där uppe, så jag tänker om han ger en gunrun på det taket.
Medan två antagligen. Två stycken KSB tak och så där då ja. Och en vända ska jag ta då. Jag knallar ner från det här dödstaket. Do not like. Okay. Mangan, du som har kikat lite där, vi har ingenting som kan slå honom här med inget anti-air. Inte vad jag vet. Ska vi se, där hade vi en pojke. Killebang. Jävlar. Det är nog läge att vi börjar göra oss redo till att hjälpa folk snart. Vad sa du? Det är nog läge att vi börjar göra oss redo att hjälpa folk snart. Du ser ingen namn på det. Att vi är olika sites. Ah. Jag vill inte jobba. Nej. Man kan nog av, eller i och för sig, gå fram och titta på... Vad heter det? Ljusshowen. Det kan vara en grej, men... I övrigt blir det nog läskigt. Ja, nej, jag sitter här och försöker uppdatera min telefon nu, det är jävla krångligt. Det är dålig täckning ute i öknen kanske. Det där jävla iTunes, det är inte bra. Nej. Han har ju vågat. Du har... Malmgren är i Vita huset här. Ja. Jesus. Fan har du uppfattat? Misstänkta punkter. Nix, vad du är kvar uppe va? Vad sa man grejen? Jag är kvar. Jag är kvar här, ja. Jag har fått två rapporterat in en technical västra kontrollen. Västra kontrollen. Fan har jag technical fulla tid. Ja. Justera skjutgränsen efter deras framryck. Alltså technical. Ja, fett kom. Nu skjuts det här så håll ner. Ja, det är tekniskt till våran syd-sydväst. Syd-sydväst, ja. Här kommer den, ja. Den är på väg hitåt. Jag är beredd att kämpa den där. Ut igen. Han tar från Alfa 1 till Alfa 1. Tar höger om. Nej. Bra. Är de avlidna, Stefan? Nej, jag ser inte hur det står så framme. Jag såg att det kommer att vara en stor. Ja. Nej, får du få tag i hotellet så vill jag att han ser till att flygarna blir över så man kan skicka ner. Ja, alltså hur ska du? Nej, till våran väster nu. Gör en flyby, kolla vad han ser och därefter så engagerar han det han ser. Okej. Okay. Allting med vapen är hostel, hotell och fullpott. Alfa till Alfa 2 gång. Hotell.
Jag är inuti huset, Stefan, om du behöver hjälp sen. Hotell, gå. Oj, jag blir ute vagn, jag flyger nu. Oj, där kom någon genom taket. Vart tog bäste far vägen? Bäste far? Är du vid liv? Ja, jättebra. Gud, jag kräftar och börjar flyga vägen lite stund där. Check. Har vi inga gear? Hej. Fnips har gearet igen. Egen position. Ja, man stiger bakom teknikern. Nej, framryck till teknikern där. Säkerställ att det inte finns vi runt om dem. Från alfa på samtidigt alfa. Helikopterna är på väg in och kommer att nå. Öster och norr. Anja. Ja, nu är under det. Helikoptern är nu aktiv. Det är egna framme vid teknikern. Bra. Det är uppe på pianostigare där. Ja, nej, det är egna som har gått fram så det är... Ja, jag har fått upp där. Laddar. Nej, bra. Väster ut längs vägen. Det finns en teknik med lampan igång. Alfa 1, håll på, alfa 2, håll position på tillfället. Alfa 1 och staben har fiend till våran väst. Behöver de hjälp där borta eller vad händer? En man. Det ser lugnt ut. Egna rörelser. Eller? En egen skada. Ja, de får... Ojta om ni behöver hjälp. Amen. Eller de där borta behöver hjälp. Det ser ut att vara en fy som har gått ner där, men jag vet inte fan. Ja, jag tror han låter. Nej, de är för... Jag springer fram och kollar. Är han helt avliden eller kan vi hjälpa honom? Nej, han är helt avliden. Check. Får väl samla på... Och den skit som de kan tänkas behöva och sen bara hojta när det är dags att skicka in bodybag. Vänta, har jag på mig det? Finns det i bilen annars? Jag kan gå tillbaka och hämta. Tar och flyttar fram vår jättebil till huset. Behöver lite liksäckare och skit. Ja, gör så. Ställ den norr om dem. Fan är det här för tjomme? Blå omgång till teknikalen. Så, ska vi samla på den här stackars grabben.
lampa. Jag gillar att ficklampan är större än vapnet. Mm, det är nice. Det är riktigt kraftig jävla ficklampa. Ja. Ska vi se, borde vi kunna luta liksäcken fort? Japp, det kan vi. Det är bra. Ska vi se, kan man släpa iväg den här då? Hans. Där, mitt på. Drag. Vad är med honom? Oj, oj, oj. Det är lite jobbigt om man inte kan bära den. Ja, ja. Händer något? Jag vet inte om jag gillar det där explosionsljudet. Det var ingen raket eller så. Nej, det var en idé. Ja, men vafan. Jeez. Det... Ja. Bästa delen. You sneaky bitch. Mm. Det var ju nog inte ens meningen att den där skulle finnas faktiskt. Jag har en vag känsla av att jag borde ha tagit bort alla såna här, men ja, ja. I gengäld så kan vi ta hit dem som polade. Jag hörde bara ett kraftigt boom och tänkte, har de redan fått sönder den? Ja, precis. Det jag tänkte också var så, men det var ingen raket. Men vi ska se att det är några som har coola. Så vi tar och trollar hit dem. Lite snällt sådär. Oskar, du telekom? Eller vet du vad, vi gör så här. Vi skickar ett par bilar till dem. Flyg under stöd medan du ligger där du ligger. Bränner du mycket bränsle? Kom. Telekom. Från kundet sydvästlig riktning ser du markering bensinmack. Kom. Status på frågan. Kom. Har du hittat P-skott, Stefan? Östlig riktning. Vi vill veta om det finns någonting att vänta på. Har du hittat ett P-skott? Ja, det låg i bilen så jag tänkte jag ska ju spränga så. Ja, precis, lika bra. Du har väl några pinnar sprängde jag hoppas. Oj, vad gjorde jag nu? Jajamän, gjort i ordning. Det är bra. Det var det. Hade vi någon eller är det bara Stefan som har demo shorts? Det är Stefan som har. Det är hans funktion idag. Oj.
behöver ingenting snart. Oj, nu skjuts det mot. Och jävlar du, det är nog stort på taket tror jag. Hoppas det är egna som skjuter på det. Oklart. Eller är det en lampa som blir... Det är nog en lampa förresten. Det sammanföll med att jag rörde på mig så jag såg den genom träden. Men det där är däremot spårljuseld. Modell större. Från sydväst. Bortanför höga träden framför näsan på det. Nu tänker vi att det kan vara antera eller? Det kändes som en handgun eller hos Magnus. Bästa för, bästa för. Jag ska bara kolla så att det inte var du som sprängdes. Hur var det? Förstärkningen hade sina bilar borta där va? Ja, jag gav dem varsin bil. De har nog kommit med bil. Ja, precis. Vad fan? Har de kört skulle just någon gång? Nej, men de står nog 100 meter bort. Nu sitter jag och fuskar lite här. Fundera på... Nej men just det, jag tappar ju typ en skyttegrupp. För att de gippade och gippade man så vart man inte sus person. Ah, ja, men okej, okay, bra. Då är all accounted for. Position och all accounted for. Bra slut. Fan, ja. Ingenting i detta området här, och det han beskiten från detta kontinuitet, förmodligen detta kontinuitet från en tung krusbrytare. Ja. Detta verkar vara fett befästande. Jo. Gå för alfa. Jaha, när vi landar bakom. Hur ser det ut? Hur har du... Har du mycket, har du gått åt mycket eller? Nej, jag har inte gjort någonting än. Men det är bäst i far sprang iväg och nu smäller och har sådär, så jag vet inte vad de gör. Bra början så långt, tycker du missionet är nice också. Ja, det de här tekniska problemen jag var orolig för har ju inte uppdagats i alla fall. Det enda är väl att den här processen med att respawn och ta sig tillbaka kanske inte funkar så bra som jag hade tänkt. Aha. Men... Ja, jag får vara lite snäll. Speciellt som jag fuckade upp och glömde ta bort den där smällan som låg på backen. Jag borde ha gjort en sökning i bland items istället för att klicka bort dem manuellt. Oops. Shit, det var skott nära. Mm, det var nog över huvudet på oss. Jag tyckte slå ner bredvid dig. Så att... Gjorde du det? Ja. Ja, hon måste sikta på mig. Men så var gick Malmgren och hämtade? Nej, där var man. Frågan är ju hur långt det har gått. Vad jag förstod på han så har vi ju både ha tagit kompundet han, tycker jag. Ja, det... Men den blir klar när vi spränger skiten. Så frågan är om vi ska knuffa ner... Jo, de har tagit allting runt omkring. Okej. Malmgren, då är det ju, vad jag förstod på trupp så är det ju att vi måste spränga skitet där, vad det står trupp. Precis, det är bara läs tasks, det vet, förstår vi. Men ni har inget eget sprängmedel med, va? Så vi ska knuffa ner Stefan, men vi kanske borde skutta, eller du och Malmgren kanske ska stanna, men jag tror att Stefan kan springa ner. Ja, ni två kan skutta ner, för att Alfa 1 och 2 har tagit allting runt omkring kompunden, typ, de ska bara den själva kompunden. Då är frågan, ska vi gå på vänstersidan ner och kanske inte gå igenom grönsakerna, Stefan? Nej men. Då löper vi. Ja. Äg. 45 minuter senare får vi äntligen spränga någonting. Nu blir det förhoppningsvis lite bättre flyt. Och också när jag vet vad det är för grejer jag behöver åtgärda. Men då har vi ju fått ut bra data från det här också. Ja, nice. Det är ju helt okej. Med
Ja just det jävla grönsaksfält att gå inom först. Det är ju öppning här framme. Jo, jag vet, jag såg det. Vi ser, kan man gå över den där, det kunde man. Här ligger den där, oj. Du, vi får nog vara lite försiktiga. Så då ska vi in. Har vi någon egen här? Nej, vi eller vet du vad, vi kom. Jag vill se om vi kan ta, där var en till dörr, bra. Där har någon som tittar förbi, japp, där har vi egna. Rätt. Jag vill se, har vi en. Bra, bra, kom tillbaka. Vad är jag för någonstans? Här låter det som. Var det till Grangers grupp Stefer nu det bästa? Ja, uppenbarligen. Ja, då ska vi ju inte vara i vägen. Jävlar. Jävla clownbil. Kommer. Ja, här ovanvåningen har lite intressanta grejer. Det kanske ni vill kolla in. Ja, det var det vi hörde att det var lagom. Har varenda kotte utrymt huset? Förutom... Jag är sista man okay. I det här. Bra. Nu har vi folk runt, men ja. Nice. Pengar och konsol, alltså. Konstigt Cash. Att det är kvar. Cash, vapen. Det här är ju då antagligen... Visst PKM. Det här kan vi nog adaptera. Ett par stickor på. Men vi får nog vänta med att spränga skiten till alla utrymme. Jo, precis. På tak. Ja, bra. Borde vara någon... Nej, det lät som att det var afghaner ovanpå. Men de är tvärs över gatan. Ja, okej, vi riktar KSB kan riktas väst. Ja. Shit, de har ju fan satellitmottagare där också. Alltså den där dunken är suspekt alltså. Där då. Yes, det ska räcka. Fast då har jag en stol. Ja, kliv över den. Eller? Så. Ja, ja, då tar vi och backar ut och ja, hittar... Alfa säger du till Fnips att vi är klara? Ska se om jag kan hitta... Fnips! Hotte. Jakob. Ja, vi har hittat en stash här så vi har... armerat, redo att sprängas. Körde med trigger eller timer kom. Jag är lite sked. Ja, jag triggar. Ja, ni kan få plåsthjälp om ni behöver sen. Men vi är färdigapterade uppe i huset. Så ta det lite piano så är vi klara att rulla härifrån när ni är färdiga. Ska vi se. Det var Stefan. Hon ska svepa norra delen här bara. Ja, jag är med Fnis. Jag hörde inte riktigt jag blev avbruten här. Var det trigger du köpte kom? Nej man, kontrollerat. Strålande, men invänta order innan du spränger då. Kom. Vad händer här? Nej man. Jag går in. Klart vänster. Har helikoptern som drar till sig något större? Ja. Frågan är om vi ska gå till stora gaten och vara access control. Så det inte är någon som knallar in i huset. Ja. Jag tar vägen genom huset, Stefan. Gå in i vården. Ja, lång gång. Insittning den här.
Åk tillbaka och kör tillbaka hit så många fordon som möjligt. Sitt i samma bil. Tänker du också att hoppa in i den? Här då. Där ska vi se. Så, nu har vi apterat allting i huset. Så vi behöver inte knuffa in mer folk än. Att han springer. Det ska vara densat hela vägen nu så att jag börjar in och börjar leta efter caches. Ja, vi har satt på en i stora huset. Så om de hittar fler borta i den blåa zonen. Men huset närmast är det apterat nu. Nu får vi kliva iväg. Det är bara att du säger till när du vill ha det sprängt. Ja då. Från alfa till samtliga. Fan, hittat alla cash. Jaha, jag stod i den. Hänger den? Brukar inte ha någon kan beröjning. Kan man öppna lilla hål. Finns det Stefan kom? Ja, jag är med. Är kompundet säkrat då kom? Jajamän, det är säkrat. Redo att spränga. Okej, jag kommer att rulla in med fordonet, plocka upp er och sen så han satt bilpratarna med, jag vill inte störa. Fniffs, Malmgren, talar om att du är välkommen fram med vårat fordon. Ja, det är platt att ta slut. Jag tror vi sen när vi ska spränga får vi nog knuffa iväg bilarna till bortanför kullen, kullen vi har bredvid oss åt söder. Mm. Så det inte blir någon våda, vad heter det? Sekundärbekämpning. Men det är lugnt, jag har bara laddat två. Det är snart ett kolonnbindning. KP brukar vara kolonnbindningspunkt, tror jag. Men inte verbal förkortning. Nej, jag tänkte på kartan. Ja, nej, det är väl KP. Nu kommer det tillbaks några grabbar. Mm. I maklig takt. Då får vi se om det blir plåstring eller om det är fine. Nej, nu kommer typ alla. Ja, bra. Vi har inte en aning om var han är någonstans, men det... Så där går det. Det löser sig. Ja, vi får ju se till att helikoptern är borta när vi spränger, eller vad? Ja, men det är ju ganska lättlöst. Hej igen. Är ni i det norra eller södra kompundet i kompund 1 så att säga? Vi står på vägen mellan 1 och 2. Okej, borde ni se mig nu snart då? Om att jag har kört helt jävla vilse. Ja, det borde bara vara att köra ner längs med vägen och ta första vänster som första vänster. Ja, det finns tydligen telefonambition med grejer i bilarna och granat. Så ni behöver att klicka på och rapportera innan det är klart. Ja, det är bra. Ja, jag har... Blå omgång, tror jag. Ser man det här borta? I värsta fall får väl bli Metro hjälper att hitta rätt. Haha. Du, jag ser dig. Du står 100 meter för långt söderut. Okej, jag ska söderut alltså. Nej, du ska norrut. Då sväng vänster så liksom. Där kommer du. Ja, ni är på vägen här då? Ja, vi är på vägen. Du borde se mig till vänster nu. Ja, jag ser det. Min mur. Jajamän. Vi får ju ta bort alla härifrån när vi ska spränga, men det...
Alla samlade i alla fall. Bättre för att känner på kolla bara till men säg att jag har blod. Så. Nu vet jag inte vad Stefan tar vägen. Ja, han står på muren där. För oss med omgången kan jag säga att överflygningen över detta kompundet gav ingenting uppenbarligen. Det kan vara att de gömmer sig i husen. Däremot så här nere, denna kompundet här var hårt befäst enligt flygunderstödet. Yes, han såg ingenting på vägen ner här. Nej, han såg ingenting här yes. Utan det var detta kompundet här nere. Och det var någon byggarbetsplats tyckte han sa. Trevånings. Okej. Okay. Han har, dock inte, han har dock inte skjutit någonting än, så vill du ha en run på det så kan vi ta det, men... Ja. Yeah. Hur många fordon hade vi? Hur många fordon fick ettan tillbaka? Två. Det verkar bara vara våra fordon som stod vid vapen. Ja, precis. De andra ska vi hålla med knäna. För att det håller inte att vi tappar bort grejer. Ja, det kan vara några vissa återvändare som har glömt att hämta sina bilar. Jag läser det. Okej. Yes, vi samlar upp oss på plombindningspunkten. Samma ordning som vi hade förut. Därefter tar vi stora vägen ner hela vägen fram. Där vi sätter en fatt igen för att sen kontrollera området. Om vi sen kan framdycka till 14, om vi kan framdycka med fordonen. Kan vi framgick med fordonen så kör vi upp HP-bilarna här under stöd ner medan infanteriet tar byggnaden och framrycker. Vilken grupp gör vad? Gör att tvåan tar KP-bilarna. De kan understödja från kulle 46. Medan Alfa 1 framrycker längs med husen. Ja. Vill du ha något förberedande till gunrun på ettan här? Ja, han kan sätta ett par raketer och ett par bilar in i stora befästa huset. Ja, du kanske gäller nu, Karlsson. Okej, okay. Vill du ha det när vi är höjd här då? Han kan gå och sätta det nu, sen kan han åka och rearma så att han är full ammunition och vi behöver han igen. Okej, okay. Jag håller inte. Frågor från Alfa 1 till 2. Eller idéer, rätt sagt. Inga frågor. Yes, verkställ. Yes, okej. Okay. Stefan, du kör då. Jag sätter mig upp bak. Ja, vi får inte åka för långt. Nej, precis. Det vi kan göra, det är väl att vi ställer bilen på södra sidan av de här husen. Insättning i främre handbindar. Morbologo bra. Då ja, har jag inte om. Vänta, jag ska bara påpeka felparkeringen. Hur ser man det? Nu slutar det. Nu la den av och sänder. Vem är det som har felparkerat vid änden av gatan? Där borta. Kort orientering. Är det ni som har felparkerat där borta? Vi befinner oss nu. Vi befann oss här när vi långkör. Vi bara lite supplies. Då är det väl andra ängen. Vi rullar upp till kolonbildningspunkt KP, markerkarta. Därefter följer vi vägen. Är ingen som vill kännas vid felparkeringen? Därefter... Ja, jag vet inte fan han tänkte. Jag ser, den var igång. Jag hoppar ur den igång. Den överstöder ner som framhålls målet. Avsättet skjuter fram, rycker längs bebyggelsen. Jaha, ja.
Det vi har sett nu är tungt på fest byggarbetsplats i södra delen. Inget har de sett i den norra delen. Jag vill ha kors förbi den i täten. Helikoptern kommer nu börja förbekämpa lite lätt i byggarbetsplatsen. Så att förhoppningsvis är det... Bråttom du har, Stefan. Ja, vi ser om vi får tag på något fordon. Här borta står två stycken. Ja, är det ni som har felparkerat vid änden av gatan så är det lagom dags att hämta dem nu? Lycka på en. Nu så fick de fart. Går du till din huvudbas för att ladda om och tanka om? Kom. Du har framåt på anfall så det är lycka till. Klarflut. Men nu är frågan om vi ska slå... Ja, vi märker, eller så här, Stefan märker om han inte kan spränga sin skit och får gå närmare bara. Oskar till Alfa, hotell inleder nu sin attackram. 5 raketer, sen återgår han till basen. Slutgång. Det är väl kolonnbindningspunkten där. Ja, precis. Där blir den också. Var ur. Oj, de har glömt att stänga bakluckan. Och så kommer andra grupp, Alfa 2. Lycka så här för dem. Och vi kommer fram mot avsikten. Där var det skjuts. Han verkar ju flyga fortfarande i alla fall, det är skönt. Vi kommer att ensöka byggnaderna. Ja, men grön. Så vi tar till den här vägen. Som jag sa, gunrunnen inleder han nu, så att säga. Han kommer att skjuta 5 raketer och sen återgå till bas. Så, ja. Och sen är vi klara för att spränga. Vill du ha... Är vi på plats nu för att spränga? Alla borta? Ja, vi kan spränga. Roland, tackar. Ja, det var jag märkte. Stefan. Last away. Ja, men då så. Då Sant vad det är. Alfa 1. Uppfattat hotell. Anmäl när du är tillbaka på station då. Klar slut. Och är det sprängt? Japp. Yep. Rådande. Oj, det vart inget kvar av huset. Förutom muren på... Magisk. Båda är det där. Okej, okay, ja, då är vi ju klara att sitta upp. Vi behöver inte göra någon battle assessment. Det är ingen kvar. Det är ingen kvar. Oskar uppsuttna, vi är klara. För avfärd. Kom. Ja, vi rullar efter här. Jajamän. Nu har vi också folk på högersidan också. Upps, stopp. Jag är yngre än vi ligger sist. Nej, jag såg dem. Ta det lugnt. Ja. Watch the pedestrian. Oskar till Alfa, hotell anmäler. Svete, vi har post. Och då till boss. Kommer vara on station inom kort. Kommer anmäla det. Slutgång. So far so good. Jag hade ens blivit beskiten, vad fan. Ja, precis. Hur funkar det för dig och Malmgren, tycker du, Nips? Ja, han kunde väl prata lite mer, men annars tycker jag, jag tycker det funkar bra. Det är ju hans show, liksom. Jag tycker inte jag har någon invändning mot hur han lägger upp det, liksom. Det är bra, jag tycker det är bra. Ja, men det är ju skitbra att det... Så. Men det är väl att han behöver ju styra sin egna, så det är ju svårt att snacka med dig direkt också. Precis. Sen är han kanske inte den duvungen du hade hoppats på heller skulle ta plutonledarjobbet. Han har ju styrt innan. Nej, men det var ju tanken att han är ju precis lagom.
för att ta det. Så han har inte kört pluton tidigare. Okej. Okay. Ja, nej, jag tror inte han har gjort det. Nej, utan det är, eller ja, inte så här stor. Det är väl tropp på sin höjd. Eller okej, det här är väl en tropp också, men det här är väl det största han har tagit. Men nu ska vi se, vi är i fappen. Ja, då kan vi ju typ sitta och rulla tummarna i bilen en stund då. Jag tittar på laptopen lite här bak. Ja, ja. Klicket till klick. Hörde du vad det var sagt, Stefan? Skulle de räcka lite innan vi rullar vidare, eller vad var det sagt? Ja, de skulle rulla upp nu med två bilar med kulspruta på täcka den andra i framräckningen. Var är Metro? Metro, han ska gå tillbaka. Ja, jag såg det. Klart. Ja, han får vi hoppas är kvar i luften. Ja, han står i basen nu. Jag behövde bara kolla. Men han är väl här borta på den här land, alltså flygplatsen va? Jobben, nej. Alltså är han här uppe? Nej, alltså han, ja precis, han är vid flygbasen. Alltså, jag är här borta, den stora. Yep. Flygfältet. Precis. Ja. För han har väl ingen grejer i fobben då? Nej, eller det finns ammunition och plåsterlådor för honom att ha. Sen är det lite speltekniskt också ju, att vi vill ju inte att han rensar för mycket om alltså. Nej, precis, så att det är lite, han är stöd mer än något annat. Jag tror att det kommer behövas mer sen, och jävlar, han hade ju effekter. Ja, så hittar han helt rensad. Hihihihi, sitter jag och fuskar lite. Nej, men jättebra. Du är ju spelledare för fan. Mm-hmm. Nej, men jag tror att det kan bli, han kan vara väldigt nyttig om en stund. Ja. Okay. Och det kommer nog bli lite förluster om en stund också, om de inte är försiktiga. Okay. Det är frågan, jag tror att vi kanske blir klara till lite långsammare än jag hade hoppats på, men det är väl dels för att det stökade lite med folk som skulle ansluta. Men det känns bra att det inte var mitt fel. De var långsamma in. Jag känner ju att vi har inte så mycket att göra med än att vänta in det här. Nej, precis. Det är lite så, det är väl lite vad grejen egentligen, skulle väl kunna knuffa fram i fots med dem kontinuerligt. Bara för att vara med i matchen. Det kan nog i sig vara bra att göra faktiskt. Jag tar och skuttar ut och springer fram. Då kan du ju direkt samverka med Malmgren uppe. Det kommer nog inte vara ett problem att lämna bilarna här bak. Jag kan väl säga så här att de gånger jag susade bakåt i tiden lämnade gruppen bilar obevakade, så sprängdes de av insurgents, kan jag säga. Men inte så taskigt. Nej, jag är snäll. Och det är väl lite så att de strongpointar mer än något annat i alla läget. Ja just det, där var du. Men som sagt, tanken är ju att öva mer än att vara jobbig. På fredagar kan man vara jobbig om man susar. Oop! Du får nog ropa på Metro snart, tror jag. Jag går och hämtar vår bil också.
Jupplar. Ja, vi får se upp lite. Trubb. Ja. Hämtar upp mangen på våran fob. Läser det. Ja, en helikopter kan jag göra något. Ja, annars kan du ju flyga in honom. Det vore ju skitcoolt. Ja, vi tar helikoptern. Oops, bara såg att den tickar ner från 54 till 53. Det var ju bra att chefen då. Det står ju uppe till höger. Som vill ha transport. Okej, det kanske är jag som är GM som ser det nu. Men det är bra att du inte ser, för jag var irriterad på det förut. Men... Jag ser det. Vi vill ja. Nej, jag kan inte titta. Eller jag... Don't wanna look at it now. Jag kör fram bilen till diket bortanför grönsakerna här. Där nere. Och sätter mig själv där också, så det finns plåster framför. Sydväst. Börjar falla ner skit här också. Malmgren plåstras om och flygs in alldeles strax. Nej. Det är alltså han borde komma med käran som är norra vän. Sätt på gällning allihopa som man hamnar ja. Sen. Ja, det är bra. Just det. Bra. Vi tar ströeld från bygget fortfarande. Kommer de? Från bygget någonstans. Vi tvekar sätter dem in. Ja, tack. Det finns mer som vi vill hamna på.
Kämpa lampan! Det är spårljus fortfarande mot telefonen. Bortanför rimligen nästa byter. Rated Lobo, vad är tekniskt slut på ammo? Hörrni, nu ska vi se. Kanske ligger framför höger om stenen. Ser du att det är en grabb? Kom ut till mig och Erik. Du har fortfarande sporadiska. Ja, vi har en grabb som står och skjuter på sig. En är... Va? Nej, vad fan är ni? En är... Det är stenen sydväst, bakomför. Eld över stenen. Oh, hej hej, nu rundar vi lite. Det är bra, stenen bakom den har ni jättemånga grabbar. Tänk flera stycken. Det behöver bara... Jajamän, vilken tur att jag är posterton. Vi ska se om vi hittar här västerfar också. Bortanför där, sydväst vid stenen, då har vi ytterligare några grabbar. Jag ska se om jag kan få fnips och snacka upp honom. Nips. Ja, kom. Det finns en sten. Vad blir det här? Kanske 200 meter väster om stora bygget. Ute i terrängen. En ganska stor sten. Vid den, närheten typ sydväst om den, finns det en handfull fiender. Uppfattar jag alltså väst, sydväst, stor sten 200 meter ut från bygget. Något sånt, ja. Handfull skyttar. Och uppfattat. Vi tar oss hand om. Nu börjar vi ha skyttar åt sydöst också, så det kan nog komma fler grejer om vi vill att de skjuter på. Alfa från Alfa 2. De rör sig norr om kullen, ungefär där. Ska vi hålla kvar här eller ska vi få börja? Ja, vi kan då framrycka över fältet så skulle man ta dessa delen av handelskålen. Ja, jag avser påbörja anfall mot byggarplatsen nu. Ska säga blå omgång, ni kan ta terräng längs de här murarna framåt till västra sidan där och jag har en kulla där precis innan. Framåt mot den. Sätter på... Hur ser det ut? Är det någon av er pojkar som behöver posta? Nej, inte du. Han är också. Det var fan jättebra. Ni kan släpa på liksom. Följa Granke framåt. Har ni fått någon ammunition kvar? Fem kassetter kvar. Nej, han dog. Jaha. Nej. Han disconnectade. Så vi har bara tre man i gruppen nu. Vi framrycker. Ja, då lämnar vi bilen. Ja. Den andra gruppen framrycker nu. Jag lämnar kvar alla bilar. Ja, vi ser det. Vi passerar just nu bilarna. Vi rör oss. Stefan och jag rör oss en bit här. Låter du bli vän? Ja, det är hallå. Vi ser om jag tror P-skott där. Då, rätt. Ja.
Nu har de lagt det. Jag antar att Malmgren är borta med grabbarna i huset där till vänster. Det har varit, ja, som ni vet då, fi över kullarna typ. Vad som är farligt är att det verkar vara några tjommar som springer runt här borta till höger. Det är stora, stora flack, eller platta stenen där. Det är det enda vi hade folk. Ja, vid. Nu har Malmgren gått fram ner mot vita huset på västlig sida. Ja. Jag vågar inte skicka helikoptern dit. Nej, men det borde vara lugnt nu. Det är väl möjligen om stackars Metro ska få ge sig på nästa by. Sydöst. Alltså samtidigt, vi ska inte rensa för hårt, tänker jag. Jo, vad snäll. Tack. Nu ska vi se, ja men precis, där har du. Nu framme vid, vad blir det här, kulle? Nej, nu ska vi se. Ja, kullen precis framför. Ja, du får uppmärksamma Metro på att egna som rycker framåt, eller som är vid huset. Ja, det är uppfattat, så nu ska få slut. Good job. Wow. Egen trupp rör sig in i vita truppen. Nu var det en granat som kom här. Frågan är varifrån? Ja. Oskar, han kom. Och uppfatta att ni kommer att ta de där husen då, hus till hus då. Ja, det är taget. Klart slut. Oskar till hotell, kom. Kulde sydöst om kompunden här nu som vi rör oss i. Ett annat typ, jävla pratar vi, några hundra meter ut i vårt fall. Håll koll på om det kommer fientlig kontakt där. Så att rör dig alltså, hur ska vi säga, öster om kompundet och sydöst om kompundet. Täck de områdena och rapportera om du ser någonting där. Och är uppfattat. Försök ta en lägre höjd och kom. Fan, övergav de alla sina bilar. Vad sa du? Har de bara dratt från bilarna? Det var lite roligt. Jävlar. Ja, frågan. Du, det kan nog vara en idé att låta dem skjuta ner den här grunken som skjuter på. Vad gör han nu? Bra. Oskar till hotell, du besköt någonting om. Ja, det är uppfattat. Har vi mer som är på väg in från det hållet? Kom. Och uppfattat. Försök att övervaka det området vidare. Synliga kontakter så har du fritt att öppna med kanoner. Kom. Oskar klarar sig. Sydöst, eller sydöst, öst från kompunden så har vi sporadiska kontakter, fientliga kontakter med helikoptern. Han har fått order att bekämpa synliga mål där. Så att röra inte in i det området innan ni har anmält det.
Strålande, klart slut. Är det i rulla fram dit då? Ja, tänker mig. Och uppfattar till att vi ska plocka med bilarna eller vi tar bara vårt fordon kom. Ja, det uppfattar. Klart slut. Vart vi... Okej, uppsättning för Oskar. Ja, vi är en och samma, ja, okej. Och vi är en och samma. Okej, stämmer. Lite snabbt. Vi befinner oss väl här någonting, eller här uppe kanske? Ja, den... Här. Där tror jag. Här någonstans här. Den ska rulla ner denna vägen. Och sen ansluter på vägen och rullar in här då. Yes. Yes. Framåt då. Hur tycker du det funkar så långt? Det flyttar väl bra. Jag har medvetet lite att göra, så det är nice. Yeah. Det enda är väl att vi kanske borde vara längre fram och springa med dem. Får inte vara så här, nej men ni hänger ju bara bak. Nej. Men det är överlag lugnt. Du kan nog, kommer vi in vänster kanske kan få sätta in lite. Här blir bra. In vänster. Och kolla så att inte bilen är så. Jag åker så här. Thank you. Där ska vi se, där har vi fler. Nej. Så att man måste kämpa nästa by. Har de några plåster de behöver? Det är ingen blå dig. Ja, jag vet. Sa ju det, det kom folk sydväster, sköt på oss. Kan jag råka bli skjuten också, när jag höll på att leva in en grabb. Bara hej, där borta. Skjut på honom. Oops. Det var en explosion där uppe, det känns mindre bra. Vänster, österut och sen norrut. Rapportera vad du ser i byn och invänta vidare order. Kom. Oj, ja. Kan vi hoppas att någon av grupperna ser. Det är definitivt en TKSB i nästa jävla håla vi ska till. Gör så här, Stefan. Yes. Stick upp och kolla med grabbarna i huset där om de har någonting att spränga. Och kolla med tjommarna som står bredvid här. Jag vet inte, de stack iväg så jag tror nästan vi får ta bilen fram. Snipsy, Stefan kom. Oj. Ja, jag är med. Jag såg ingen vidare, vad hände här? Jag tror det var en liten sär till som trillade från högsta våningen. Alfa 1, Alfa 1, när jag skyttar, fjärta skyttar. Oj, ja, honom kan vi inte göra mycket för. Har vi något att spränga i kompunder kom? Alfa söker. Ja, Alfa fattat. Du kan dra fram dit, vi hjälper andra grupperna att stödja. Ja. Ja.
hyfsa upp den där på ryggen. Jag tror att de ligger i buskarna, eller bakom. Mm. Jag såg säkert 5-6 stycken. Hur ser det ut, Alejandro? Ja, vi påbörjar framryckning sydväst till högra delen av stenarna där. Här ska vi se. Jag har Totte framför näsan. Men det var kanske inte din grupp. De är bortåt sydöst. Ja, då springer man sydöst. Ja, du så. Tack så mycket. De är i strid, så var när... Var lite tajt. Nej. Men vad hände? Var? Avsnips! Behöver du hjälp? Du har ju brutit benet. Ja, du fattar. Återgår till vårt fordon och avvaktar. Fan, det där ville jag ha. Jag skriker. Det är bra ringsignal. Jag tror han är... Ja, men titta. One large... Bruce, jag vet inte. Kan du testa att gå? Eller jag, jogga? Jag lägger en split på dig, stå still nu, du har ont. Kolla, du kan springa nu då. Nu kan jag springa. Bra. Great, har du jätteont och grejer också? Vill du ha lite knark? Nej, ingenting sånt. Nej, du får inga knark. Jobbad, inga knark för dig. Har ni kvar Nickens hand? Vad säger de, jag knarkar? Han kommer alldeles strax, Totte. Han sover, vi ska bara väcka honom. Jag jobbar med retard. Plockade lite besättning. Hej hej. Det som hände var att jag följde ner mitt stöd. Ja, och så bara ragdoll. Och så plockade jag in pengar. För jag var så ragdoll det bara, och så drog det över kanten. Det bara, ja. Och sen drog det. Så jävla dumt. Händer, ja, jag är framme med gruppen här. Det är kanske en skaka bil. Hoppar vi ombord. Ja just det, fnipsar borta med de andra. Ah, ja. Jag vet inte. Jag tror att vi blir alla, for now. Är något? Ja. Vad ser jag? Metro, oj, de här kan vi göra. Kolla bort. Ja, nu har vi släp. Vi kan nog rulla fram en bit. Är de där framme? Nej. Vänster tror jag vi har egna. Går det ut som något som guppar till i... Ja, där framme är de vid stenen. Ja, okej, nu har vi byn vi ska ha till här. Ja, det är ju bara ställbilen här så får vi få ett mål. Hur klättrar jag upp egentligen? Kan springa på den här tror jag? Nej, då ska man nog inte klättra upp på den. Då riskerar vi nog dö. Annars är det kontroll enkel V. Då kan man klättra på vissa grejer. På vilken del? Det verkar som att stenen inte går att klättra på. Nej, du kunde tydligen. Ja. Akta så du inte dör bara. Det kan vara jobbigt att nå dig genom stenen. Ja, jag har bara 5 minuter. Då önskar vi en gunrun från gul femma med stopp. Han är död. Gul femma till grön femma. Kör en gunrun där och töm det raketväg du har. Vik sedan av norr, höger och norrut och återgå till bas och ladda om. Är det klart, kom? Ja. Tjena, vad det här är? Jag väger 36 kilo. Jag
Erik, vad är det? Ja, kommer... Nu blir det snart läge för dem att besvara elden. Jag är här! Det är ingen kvar av det här huset snart. Kör du känner dig eller kör du fraps? Kör här. Ja, ah, okej. Okay. Ja, det går att spela direkt nu, Bess. Okej. Vill du köra? Oj, oh, det där är farligt bäst. Vad fan? Uppfattat att Ammo gömmer grön 6a. Ja, orientering, vi ska och du ska gruppera en KSB-omgång här. Uppfattat, användare är han har med sig egna leksaker. Jajamän. Vi ska framrycka via palmerna in i staden. Ska vi se var vi mangrar någonstans? Ja. Ja, det är skitbra. Ja, gött. Så att... Erik, hoppa in i KSB-en. Men jag ser inte, är de andra framför oss? Sätt där så. Han är... Var är vi någonstans nu egentligen? Alfa från Alfa 2, Alfa 2 framryggningsspel. Du rubbar också tappa dingdongen. Jag tänkte på hur mycket det blöder i skrevet. Nej, det rinner ner från axeln. Det är månadsbesväret han har. Ja, precis. Vi ska göra en penistransplantation på toktotten när han kommer till basen. Han hittar någon donator. Vi kommer korv eller prinskorv. Vadå, vi hittar ju en massa donatorer nu. Vi bara hittar den största. Vad jävla Alfa. Gunrun genomförd, han kör nu RTB. Han bedömer att han har slått ut för han tror är en vapen i gömma. Det är oklart om den är helt utslagen, men han fokuserade elden på den. Det känns inte bra. Har vi det eller inte? Toktot, har vi några friendly så här skjutgränser mot då? Inte än, det kommer framryckt grupp från vänster. Ja, de kommer här. Okej, ja. Det var de jag såg alltså. Så det känns som... Ska vi se. Steff, de är typ... Du döms i våra häder. Andra våningen. Vi är väl på... På förstoringsglaset. Kan sätta skjutgräns vänster. Okej. Alfa 2 kom. Jag tänkte klippa dem kanske... Ja, det borde vara här. Alfa 2 påbörjar framryckt. Där ska vi lägga täckel då. Alfa från Alfa 2 kan täcka igenom. Ja, det är bara att påbörja lite nedhållande. Så att då framrycker vi. Ja, den här kommer ju fan tok explodera om 3 sekunder. Jag täcker så länge. Magasin. Jag springer fram till framförvarande grupp där jag har bättre behov av postelisa än de här grabbarna som läcker till KSP. Ja, det är okej så.
blåst av hela allt. Ja, okej. Okay. Mycket. Det är mycket mer än röd sida. Ja. Det här är inte rättvist, det här är krig. Oj, ja, pengar vi tar... ut! Ja, vi tar allt möjligt. Jag har ställt det här vid brunnen. Här har du kikat eller? Ja, öppna dörren så springer jag in först. Ja, det. Ja, ja klart. Där har vi ett rum. Hör du har ju massa hål i dig. Sätter du bilen? Nej, men... Ska vi till en hetvakt? Never mind. Säkert fram till norra delen av kundet. Ta egna inne bland husen där. Så tror jag att vi flyttar oss upp i höjd med norra delen av kundet. Jag går ner till det. Nej, lite... Sådär, jag vet inte. De där örterna kanske inte ska ge dem. Sån här påsen med blad, den behöver du inte ge dem. Det är bara... extra. Nej, sånt godis får du ta i basen. Ja, det är bra. Är det du som står på taket där? Men bra, då ska inte jag vara nära dig förresten. Det är dumt om alla plåsterlisar nu. Oskar. Special force, tror jag. Ja, va? De kommer med sin bil där, ja. Här har vi en ammo depot. Great. Stefan, i det där lilla huset som är bakomför vita molnet så har vi, där var du, titta, här innanför, bortanför här så har de tydligen hittat massa grejer. Frågan är hur säkert det är, jag tror att man kan gå in på högersidan. Det är inte det här huset utan nästa husgrupp. Jävlar. Hjälper de här pojkarna då? Ja, vi vill in där, men jag vet inte om vi vågar gå in än, Stefan. Ja, kom igen. In då. D&D gruppen. Konsekvenser. Grankur är kvar i anslutning till den där husen. Ja, vi vad heter cashen? Ja, great. Vi skickar afghanerna vidare och kollar övriga hus. Det ligger döingar i trasiga hus här. Så det känns ju ganska rimligt att det här är från Metro och tag eld. Subfi och det är... Jag sa FPS droppar. Nej, för Alfi som i sydväst. Öppnar här. Jaha, oj. Stefan. I huset här också. Första dörren. Det är ingen där inne, men det är en låda. Nej, skit. Skottet också, det var det. Jag kommer ut i vägen här nu. Jo. Jajamän, det är tomt i husen här. Det är, men är det mer där borta? Det är en ammo cache här inne. Kan vi se, Stefan? Ja, ja. Ja, men kolla, häng på här. Hade den till. Nu på andra benet. Jag sa det till Bassat. Tjena, Tot. Fan, han kunde använda tredje ben på att springa lite innan. Ja, har du vidarefodrat alla cache till de här? Ja. Vi hittar fyra totalt, det är bra jobbat. Ja, Stefan har adapterat cashen, kom. Jag passerar. Håll på. Strålande. Där, bra. Då drar vi. Ja, vi har fått alla här. Frågan är om det finns fler runt om i... Upprepa. Vi har tagit de som var i den, vad blir det här, ja, men i den husgrupp där vi hittat, där har vi hittat allt vi kan, bedömer vi.
Frågan är om det finns fler än någon annan grupp, men det är väl ganska otroligt. Ja, ah, okej. Okay. Markera i grupp så vi har koll på vad vi har satt. Satt. Tackar. Ja. Midwest bilen. Hallå där. Hej, hej. Bilen är väl här bakom. Ja, oh, yeah. Vänster Stefan. Så... jag springer fram och kollar om de behöver något plåster. Det sköts lite väl mycket för att vara safe där borta. Det är nu inte... Ajda. Var det från gräset eller som ni kom? Ja, höga gräset sydöst. Okej. Okay. Har vi egna? Great. Åh oh, jävlar. Nej, kom jag över. Vi går ta oss upp där. Shit, passa er. Ja. Har vi några? Nej, jag är inte träffad. Jag vill upp på taket. Vi byter hela ställning, byter hela ställning. Häng på här, häng på här. Gå in här. Åh, ah, det var dåligt med skydd där uppe. Ja, okej. Ja, jag är ju träffad och svimmad av. Kom ner. Var har vi skadefallet? Han är borta från gräset. Jappler. Ja, jag läser. Eller ta dem. Nu ska vi se. Det var fine. Har du ont i benen också? Jag vet inte. Vi knarkar till början med. Ska vi se om du kan gå. Där. Jag pulsar. Testa stället på knallarna. Okej, du kan inte. Ja, då ska vi sätta Stefans allting norr om muren är accepterat så långt du kom. Har kromp under här inne. Pengar håller vi på med. Strålande. Testa nu. Ja, jättebra. Hade vi mer skadefall? Kom bakom hit. Jävlar, vad fan skjuter det därifrån? Oh fuck. Wow, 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 vad händer? Jaha, jag får gå upp den här tanken. Jag går det. Oj, jävlar. Ja. Kan vi se. Ja, bra. Du tar tillbaka honom. Nu vaknar jag. Fan. Ja. Ska vi hoppa tillbaks till mellanrummet mellan husen? Oh, jävlar. Ja, det är någon vänster va? Till döds typ. Nu behöver jag en splint till. Ja, okej. Okay. Jag är inne på där med min sjätte splint nu. Alltså... det är bra. Vilken tur att vi har en hel del. Vi kan flyga ja. In fler. Airdroppa splint. Micke, hör du mig nu? Ja, vi testar att sätta bandage på dina ben. Det kanske hjälper också. Ja. Jesus. Men det är bra att någon använder upp resurserna då. Det låter inte så jävla bra. De kastar granaten ner. Okej, okay, Bruces går inte bort. Har du ont eller hur? Ingen smärta. Ingen smärta. Heart rate 74, okej. Vi säger, vi ska tanka dig lite. Jajamän. Ska vi se. Häng kvar där när vi försöker ordna upp med sjukvården. Så behöver du blod, Totte? Medan vi ändå håller på och... nej, upp. Fan, jag kan fortfarande inte gå. Nej. Okej, då ska vi... då ska vi se. Japp. Hade vi inte... ah, ja, nu vet jag inte vilken vi satt splint på. Splint to leg. Ah, ja, okej. Ena benet. Ska vi se vilket ben jag har uppe här. Ska vi... oj, oj. Fan, de är ju... nej, nu har du splint på bägge. Jag tror att de är raffi i huset som jag passerar. Ja, just det. Så, testa det. Det som är närmast syd, nej, nordöst. Ja, det verkar kunna höra det. Det är en man som är värmlöst. Vi har någon som är nere, Totte nere. Totte nere, vi ska se. Kom pundet nordöst. Nej, penga! Är han död eller? Jag sa någonting precis.
Det är vi så. Ja, han sa att han skulle dra tillbaks mig och sen... Åh, oh, fuck! Vad fan är den där jäveln? Vad händer? Vad är han? Alejandro nere. Vi har Fi syd. Jävlar. Syd? Granku, se om du kan pusha. Har du Fnips? Kan du få Metro och göra en overflight söder om byn? Det är vi här som skjuter oss som vi inte hittar. Han gör just nu en plock av personal från Fobben. Kommer jag, när han kommer tillbaka så kör vi det söder om byn och tar igång. Jajamän. Ja, det är uppfattat. Den här grunden är död. Hur är det med dig? Bägge döda, fuck. Ja. Helikoptern är på väg tillbaka mot Fobben. Great. Jävlar vad vi blir skjutna. Ja, de gång. Skjutens vän, eller skjutens höger är huset vänster. Jag tror bästa för att jag tänkte. Den ligger då. Okej. Hur mår du egentligen? Jag mår dåligt. Aha, det var ju dumt. Trycker i... Okej. Så vi har inga egna söder från kunden nu. Alla ska vara tillbaka dragen. Du kan vilja kolla med Alfa hur det ser ut. De sparkar runt lite folk här, men det borde vara fint. Du behöver få upp din heart rate. Okej, han kommer in och kort att göra en sväng ner där, så att jag kollar med Alfa. Klar slut. Vilket kompon får jag som? Det är väl... Vi pratar till den här byn, söder om den här byn, så att säga, det sista huset. Har vi någon söder om den här byn? Shit, det är ju picknick. Ja. Jämt. Det är fan krig längs med huvudgatan här borta. Ja, well, det är ju tekniskt sett krig här, men ja. Full strid. Hur långt ner är det säkra, tror jag? På kartan här. Säkert vet jag att de har tagit sig fram till... Jag vet inte vem det är. Vänta, jag ska kolla nu. Bören. Ja, nej, men det som ser ut som att vara hus 4, 5 och 6 bör de ha tagit sig fram till och gått in i. Men det är någonstans typ sydöst om. Ja, okej, det är uppfattat. Som det skjuts från. Det är här nere det skjuts från, okej. Ja, någonstans här, typ mest från sidost verkar det vara. Med tanke på att de kan skjuta upp mot och längs med gatan. Alfa vill ha ner oss, har helikoptern till att svepa här nere. Men du bedömer att det är för långt ner, det är för djupt. Ja, alltså vi har ju tagit eld. Alltså när jag stod och plåstrade folk här uppe vid kvartet. Då tog vi eld där. Från, ja... En båge söderöver typ, men det, okay, jag tror, låt han flyga söderöver längre så kanske vi ser ordentligt. Ja, okej, okay. Då gör vi så. Hotell och telekom. Hotell och telekom. Det är väldigt tyst nu. Nu. Ja, det var Oskar här. Vi gör som så att vi släpper den sista där, så att det är inte strax söder om, utan byn söder, den nästa byn söder om komplexet innan nästa objektiv. Det är den vi vill att du flyger ner och kollar. Tänk då på att det kan komma eld från nästa kompun då, eller nästa objektiv då kom. Ja, för fan, absolut. Men frågan är ju, ska vi försöka klära ut afghanerna från området och spränga? Vi är färdiga med det. Ställs in då, så du öppnar inte eld söder om, utan det är en recon ner till första byn söder om kompundet när du har släppt allt som du ska släppa. Nipsa utanför då, men... Vi åker och städar afghaner i byn här så vi kan spränga av vapencachen.
rotmalmbladen. Ah, det. Ja, det är därför inte. Ah, okej. Okay. Mm. Alltså, har ni fått rent? Har vi alla här? Ja. Det är rent. Ja, här är från Okej, jag är inte. Nu har ni två grabbar som kommer springandes norr över också. Har ni räknat? Du ser inte ut att vara hel och ren. Det var du tydligen ändå. Okej, jättebra, bäste far. Är det någon mer av er som är, jag kommer är trasig? Ja, vi är stendog bara. Ja, emotionellt lost. Ja, exakt. Okej, vi är ner på fyra man alltså. Det kommer ju två till. Alfa från Alfa 1. Jag har sex man på den här platsen just nu. Kom. Du vill slå bosskamp här. Har du laddat upp med lite mag från handen? Ja. Tjena pojkar. Tjena barn. Ja. Barn kallar du barn när vad ska jag. Fan vad kul att du kommer tillbaka. Peka på dig Adam. Fan, ja, vi, jag vet inte fan vad vi blir avsläppta och långt åt helvete ditåt. Men vi saknar Sjökvist och Noah alltså. Vi saknar också Pacemaker, fast jag hörde att de var fordon på väg hit. Men kraschade helikopter och vad som hände? Helikoptern är nedskjuten tror jag. Och jag anropar Pacemaker och Noah. Nej, jag ser att de är ett fordon. De kommer nog snart. Okej, ja. Oj, Metro krascha. Precis, absolut. Ablog, fortsätt hålla span igelkott försvar. Ja, nu verkar de ju gå därifrån, det är bra. Superfobor, jag tycker att det är två döds. Har du en karta framme? Kan jag trycka? Ja. Ja, ja du, det är ju frågan. Jag tror att det är alla bakom oss. Alla står bakom oss. Ja. Bra, kör. Find the hole. Här ska den dö. Där är man. Ja. Find the hole. Ja, nu har jag hittat dig. Helikoptern ska åta vägen ner hit och även det här bebyggelsen Stefan här då. Stefan kan inte spränga. Vad vill du göra med denna här? Han kan börja förbesämta. Nej, jag tror här nere. Ganska många. Så kör vi ner med bilarna till stan den här. Okej. Okay. Jag tänkte att du bara står med kika där ute. Nu ska vi se. Hallå! Ser du mig? Hallå! Slutskan och Totte till förändrade TK-bilen. Ja, håll eldställen i sydlig riktning, jag går på det. Ja. Ja, Alfa 1. Alltså... Alfa 2. Gömplar. Ja, då kan vi gå och hitta... Eller ja, just det, vår bil står här runt om. Vi kör på annan sida så att Stefan Trubb, ska vi sitta upp igen och invänta vidare framåt? Jag kommer att titta på Malmgren här vid främsta bilen, kan vara en grej. Ska jag komma ut och titta på den? Kom. Ja, kan vara bra. Ja, vi kör oss ett fett att Alfa 2 ni tar höger sida vägen, Alfa 1 ni tar vänster sida vägen och håll en bra mellanrum mellan er. Nu missar jag lite vad du sa, man vill vara tänkt. Vi kommer att samvika till fots till byn innan objektivet för att sen reka objektivet. Ett ögonblick. Okej. Okay. Hur gör jag det? Men kör vi ner. Oj. Men vi kör ner hit då, eller vi går hit. Vi går vägen. Okej. Helikoptern har inte sett något fram hit. Nej. Ja, det uppfattat hotell, tar station norr om befintligt om det aktuella kompundet och inväntar. Klart slut. Alfa 2 marschen.
Och Malmgren, en liten heads up. Överflygningen över kompundet han är gav ingenting. Han tog ingen eld och han ser ingenting. Hej. Vi har också blod ännu. Jajamän. Visar att jag också har varit i strid. Nu är ju fan skotthål mitt i bröst. Dragskedjan, det känns bra. Eller halslinjen. Jajamän. Okej, kör vi det. Det är skillnad från andra så har jag faktiskt varit i strid. Kolla! Okej, wow. Ja, det är ju någon som har felparkerat här på gatan bakom oss i alla fall. Så när ni saknar bilarna står de nog där. Vänta Stefan! Kanske. Strålande. Nu ska vi se, det är inte den här med nästa check. Det är vår bil den här va? Jajamän. Ja, vi rullar väl ner också. Jag tror det är lite overkill att gå ner. Ja. Helikoptern har inte sett ett jävla skit. Det är det inte helt men. Det är bara första, det är inte det här vi ska söka igenom. Jag tänker väl att vi rullar väl huvudgatan ner i höjd med egen trupp helt enkelt. Ja, precis, det är väl vettigaste. Hade vi spelat mot tyskar så vet jag fan om vi hade vågat rulla in så här. Nej, det... Är vi här nere då? T-korset. Ja, det börjar vara. Även om jag vågar rocka RPG-magnet. Jag kliver ur. Hej då. Ja, då ska vi fortsätta framåt. Ja, fortsätta. Ja, jag går. Jag måste bara hitta så jag känner. Jag har fortsatt längs den här vägen. Hitta hem. Det är dags att gå upp här. Här vart det då dags att börja. Jag tror att de har tagits in i första husgruppen nu. Oh, ja. Det låter som det i alla fall. Hallå, vad du? Hej. Hej. Hey.
Hade jag varit lite mer aggressiv i första kompunden hade vi kanske funnit lite mer. Det är lugnt. Vi kommer hinna igenom hela. Det... Det kan bli intressant här. Vi får se. Ja. Nu är frågan. Fast jag ser inga mål eller någonting så. Jag öppnar här. Ja. Ja, vi kommer ner. Andra grupp eller första grupp. Alfa 1 och topp 10 och så. Du ser ingenting här uppe eller? Nej. Ja, vi drar framåt så. Helt tom. Man blå ner och sen så ska vi gå. Södra delen. Jag är redan nere. Ja, det är bra. Nu är vi nu första, andra huset. Great! Erik, du får liksom traska på lite. Sätter vi bilen i stan igen. Åh gud, fattat. Utan han har kört bara ner till det. Ja, nu säger jag åt honom att köra. Kan, även in i Malmö-området. Ja, säger nej, jag kommer inte till Sweden här. Ja, men i och med att det är en stronghold så kan vi ha anti-air, tänker jag. Okej, alla samlar upp oss, jag kan skjuta rätt ner i marken. Dörra alla? Ja, rocket champion. Det är för att inte hittat något att sätta sprängmedel på. Nej, det var tomt här inne. Ja. Ska vi docka raten? Nej. Nej, Erik var det. Sorry. Vilken är typ av dem? Jag tror att raten sitter i den här bilen. Ja. Ja, ja, Alejandro, ni hoppar in med bästa far och åker inte med fordon. Okej, tänk på. Ja, Granke, vi skickar iväg grön omgång och hämtar med fordon. Vi får stanna här till sidan. Ja, är det springande också? Ja, bra. Trasigt i fan. Lorde på... Jag kikar en tak här och ser något som ser ut. Vad bedömer du förresten? Bedömer du att vi befinner oss här då? Jag väntar. Det var väl i korsningen vid södra husgruppen? Ja. Det är Malmgren utanför va? Ja. Ja. Oskar. Ja.
Inga kills ju. Ja, vad fan är det här? Nej, men det får ta slut eller? Ja, han kan få. Ja. Okej, uppfattat. Oskar till hotellkom. Registrerade en blå linje som går från näst sista ner mot sista kompundet.com. Vänligen räcka den kom. Skjuts det på? Inte någon. Akta nu, kör av Malgren om du inte är försiktig. Ja, det är han som bara sprang ut. Det där låter inte så bra. Vi rör oss nordväst. Oskar, håll på den och tillbaka. Framåt. Utåt väst, utåt väst. Ja, är ingen kvar i bilen, alla har gått västerut. Så mycket att göra, springer framåt mot väst. Alltså jag kan säga vad skadefall, skadefall. Spring igenom röken så vi ser. Skadefall någon. Här var åt vänstern. Jävlar, har ni någon skadefall? Nej, ni ser fine ut. Eld från väst i alla fall. Vidare. Han ligger bakom träden. Han ligger ju, jag ser ingen. Nej, jag tror att han ligger. Ja, där borta. Som var västerut så borde han kunna se allting.
Och har ni någon skadefall här framme eller är ni tre man framme? Är det benen som är plyo eller vad är det? Det är... Du verkar ju... Det verkar fan. Säg till om du behöver knark bara. Jajamän. Ingen behöver tändra grabbar. Nej, men du har ju svårt att gå. Vänta, ska vi sätta... Sätta proteser på dina ben. Som behövde. Så, det borde vara gott att gå. Skadefall här framme. Nej, jag har lite gott skadefall. Det är fjärdigt. Och det är ingen skadefall, det är en nedkämpad fiende. Det är bra gjort. Fan, bra. Dörde. Inte sitter. Och fortsätta så. Vi håller kvar på den här positionen tills egen trupp har tagit den här höjden där. Att det låter som att det skjuts där. Det är egen trupp som skjuter från kompunnen, det är fine. De sitter på huset där. Skjuter väster, så det är okej. Helt lugnt. Det... Nej då, it's okay. Nips, var bak är du någonstans just nu? Hustaket. Okej, kommer bak dit. Det är ingen här framme som behöver plåsthjälp. Hustak, menar du i västra änden på byn där det sitter en grupp afghaner eller? Han måste ju ligga i vegetationen där och se hur det ser ut. Jag har 4,5 mark kvar, tänker mycket du? Satan, men det låter ju här. En knips. Där var du, hej. Nej, det var Stefan. Okej, Fnips är inte här. Okej, bra. Stefan, Fnips är inte här. Ligger där. Bakom busken. Här borta. Det lät mig övertalas av dig. Det var ju jättebra, det funkar ju jättefint. Nu är jag precis vad de ska. Vi har bara fått vik för våra polare som fanns. Malmgren. Ja. Frågan är hur pass bra vi kan komma över här. Jo, det är bara fråga också. Frågan är om vi ens behöver ha kvar det här. Kan vi inte bara lösgöra oss och gå på sista uppgiften? Jo, det är jag finns sitta och fundera på sista uppgiften. Jag sitter och funderar på hur fan vi ska ta oss in. Bakom och jävlar. Finns du kan avbryta det för jag ser att folk börjar läsa upp och kolla där. Oj, plutonen. Oj, hej. Hej. Hotell avbryta. Ja, avbryta eller vad. Hotell.
De rör sig nu. Avbryt, avbryt. Ta dig. Eldupphör och on station norrut. Samtidigt så är vårt uppdrag att rensa terrängen från talibaner, så det känns som att hitta vi någon som... Från alfa, alfa... Handgen. Ja. Ett förslag bara, om du snabbt tittar på kartan nere i nedersta kompundet där. Ja. Vad tror du om att runda som vi sa då, ja, går norrut, Oskar tar position på höjden, ser vi ser någonting därifrån. Alfa 1 håller höjd 162, Alfa 2 går igenom och vegetationen och går in i det här kompundet då här nere. Det låter jättebra. Tar vi från det hållet. Jag får alltså, styra J-tax och close in det bara kan, men jag kan inte spränga egna. Så, nej, precis. Det gäller ju att vara väldigt noga med var vi tar vägen någonstans. Ja, så att bara dubbelchecka vart vi har egna med mig hela tiden, så kan du spränga allt du ser. Behöver inte ens fråga, du bara spränger. Bara se till att vi inte har egna. Okej, jag gör en inkom. Alfa till alfa 1, kom. Om ni inte är i slivet ungefär kan ni pusha väst, nordväst och avlösa alfa 2 med 10. Från alfa 2 får helst att ta bra, då fick de skjuta av sig också. Ja. Det är fint. I feel so out of my league being the platoon leader. Det har gått jättebra. Det vart ju jättebra manövrerat med alla förband. Åt, ja, vad vart det nu? Väst och nordväst liksom. Det gick ju skitbra. Från all factions till samtliga alla faktum. Anser ni att fiender har lagt vapnen på marken och flytt hem till sina hem igen, eller ser vi på ett nytt anfall igen? Ja, jag delar den uppfattningen. Jag tror att på
från Alfa uppfattat. Tillbaka till fordonen så gör vi klart för att vandra till sista objektivet. Mangan. Ja. Jag tänker så här då, om vi tittar på objektivet där nere så tänker jag så här att jag har ritat lite röda linjer. Jag tänker att när dina gubbar bryter genom F1 så anmäl det, så jag anmäler vidare till hotell så vet han etapperna. Yes. Så har vi det som liksom säkerhetszon och så vägen, men, om vi passerar vägen så är det 4 till exempel så vidare. Ja, men vi tar en liten samling med gruppcheferna här framför er, Hunter och så, för att få det hotell köra en lek längs blå linjen sista gång. Ja, ja. Det känns bra. Han hade en liten miss här med sin helikopter innan, så att han har nu förra raketer. Jag hörde att någon har ont här. Så, men han har dock raketer på honom. Ska ropa det bättre för att ha bild? Bild, ja. Har ni sönder varandra här bort, eller vad gör ni? Tänk om en splint. Var är skadet? Vad fan? Hur tar man sig upp här och där? Eller är han på backen? Har jag slut på dem? Fan, 5 stycken. En simulant. Jag bandagerade mina ben för det blödde lite. Jag tittar på det. Jag får inga option att sätta splints. Det kan vara så att det för att det är ont bara. Så. Okej, ena benet kunde jag sätta. Vi får se om det här löser. Och de hämtar mer såna här till dig sen. jag borde få bära med mig egna så jag inte tar slut på sjukvården ens. Nu borde du ha en large brew vi testar och sätter på. Och ett bandage till på det benet. Kanske den går bort. Ett fint blåmärke. Nu går ni runt och sparkar varandra på smalbenen. Nej, det går inte bort. Något sånt. Ja, jag springer till vägkorsen. Jag går och hämtar. Det borde funka. Ja, nu kan jag springa. Ja. Härligt. Då går vi upp på det. Alltså, du kysser mig verkligen. Då sätter vi nu i korsningen här med alla fordon. Jag är där om 15 sekunder. 15, 14. 13, 12. 11. Och igen, 10. Dubbel nolla. Oj, är det någon som ligger och sover? Har tid att gå nu. Är du för god? Så. Och 0. Så hur känns det att vara i värnplikt förresten? Alla som inte gruppchefer backa undan, vi ska ha ordet i dig här. Jag blå omgång, följ med upp för vägen här. Ja, bäst du kan se om det är något fel på Totte, för han verkar ju väldigt blod. Att det ska vara så, så jag sagt. Ja, precis. Jag har försökt laga honom jättelänge, men jag går och tar en. Varför är Edvin och Slutan i land? Behöver ni någon hjälp här, eller vad säger ni? Du är blodig. Ja, men jag är... Fast du verkar ju inte ha någon. Inget som felar. Det är bra. Det var också helt... Nej, jag vet inte. Ni får knarka lite mer helt enkelt. Det är vi bra på att göra. Jaha. Vad hände här då? Jaha, han disconnectar. Okej. Okay. Jaha. Till hotell så han vet vad han kan skjuta och inte skjuta. Ja. Hur avskiljer vi grupperna? Kommer vi bara gå på brev? Ja, ungefär. Ja. Det är lite halvt operation skit hög på att, men vi kör lite snabbhets stilen. Taget. Det känns lite som att detta här kanske är moské också eventuellt, man vet ju inte. Typ 2 hus och så moské i minareten kanske. Då får man ju förvänta sig en mur runt här. Det märker vi när vi kommer dit. Ja. Men rörelsemönstret lär ju vara lite så här va. Sig till det säg. Ja, zigzag igenom. Så ser du det till sig? Kör vi alfa 1 vänster, alfa 2 höger så.
som sig bör eller? Det låter rimligt. Vilken höjd ungefär, hur långt ner har du kommit och kom? Det är hotell som är i strid. Ni kan sätta upp era fordon. Ja. Verkar relativt lugnt. Du hör skottlossningen. Så långt ner är det lugnt uppe i morgonen. Okej, Stefan. Trupp, uppsättning. Okej. Det är blå med uppsättning. Tidigare då, tanken. Ja, du. Fortsätt och slå det ut om någon finns kvar. Kom. Och uppväntat. Men då gör så att fortsätt neråt då så tar vi oss an dem. En kilometer ner ungefär, det är taget. Så fortsätt lite, fortsätt du längst blå där så tar vi hand om de som överlevde ditt antal. Norr om dem precis där det är uppfattat. Klar slut. Oskar till Alfa, kom. Blå väg söderut. På vänster sida så har vi västersidan som vägen så har vi massa fyrkant och söder om kom. Strax norr om dem i höjd med blå väg så finns det eventuellt soldater kvar då som inte är lokalt för att ut än så att du tänker på det. Strålande, gör så. Slutkom. Eller klart slut. Okej, hotell, kom. För säkerhets skull så gör så att håll området kring de här fyrkanterna till dess att plutonen har passerat. Nu är allting kommer att flytta till sig, eller vad? Mm, precis. Men det har ju flyttat ifrån bra. Ja. Det är nice. Och som sagt, de fick skjuta av sig, det var helvete. Kanske dum. Vi är markklara här, kom. Ja, nej men som sagt, jag vill inte påstå att jag är en jävla expert på detta liksom. Men tycker du det funkar bra? Ja, nej men det flyter ju som sagt. Målet var att träna en ovan och det har vi liksom uppnått. Jag har fått prata mycket i radio i alla fall. Ja, precis, det är väl det man får göra. Ja, liksom. Nej, egentligen skulle vi mest ha pratat och jag skulle varit lite mindre, men... Ja, nej men precis. Men det har ju funkat ändå. Ja. Den är väl där för fyrkant då, som... Det är väl säkert nå. Och i och med att det är så många som är utmarkerade på kartan så är det väl nå odlingspark eller någonting. Ja, okej. Haschfält eller något. Ja, eller vad heter det? Cannabisfält? Vad heter det? Just nu undrar jag vad vi kör, Stefan. Du följer alla andra. Stefan? Yes. Ja. Ja, jag tänkte så att det är en AI som har börjat köra här på den här. Den där var hårt för tävlingen där. Oskar, du tävlar kom. Har du ögon på plutonens framryckning nu, kom? Och uppfattat. Hur långt har vi passerat den här fyrkanten?
Okej, men då kan du fortsätta söderut och räcka vår väg framåt. Aha. Vad säger han för något roligt nu då? Va? Eller, när du säger aha. Ja, nej, bara det är försynt. Det känns som att vi redan är nere här i öknen. Ja, det är vi nog. Vi är nog nere innan vi ska svänga här, skulle jag gissa. Om vi, det ser ut som vi kör på en väg, men jag har svårt att avgöra det. Bakifrån. Nu får vi fråga Emmett hur vi kör. Oh jävlar, nu kommer någon. Stopp, Stefan. Löst läng så att jag löst ifrån. Skadad. Kan vi fixa det, tror jag? Ah, ja, plåstrar. Fan, inte så still i en jävla kurva. Vågat att bråka med en. Nu borde det vara bort. Vi får lite knark också. Så, oj, nu har det stannat här. Tillbaka blå väg norrut. Jag kollar med. Oj, den här brinner visst. Det är inget bra. De där idioterna. Jag är jätteskadad. Ja, vänta så lassar vi det här. Rökmålet hjälps ju liksom inte. Ja, jag behöver, vi behöver sjukvård. Ja, jag behöver. Oj, vi börjar så här. Vi backar undan här. Vi börjar med att backa undan från den här jävla bilen. De har fått lite ont här borta. Så vi får plåstra dem här. Men hörru, du som har ont där och går nu, kom bakom stora bilen, för annars kommer vi gå bitar. Jag måste fixa mig själv för att jag inte dör. Så, du har fantastiskt jävla jätteont. Sätt en tourniquet på ditt ben. Så sätter jag om kroppen på det. Det bästa far här också eller? Nej. Jag behöver morfin. Nips, kan du ropa ner bästa far hit? Jag blöder också. Nej, jag löser ja. Det. Jag kan bandagera. Ja, det kan du lite akut för tillfället bara. Vi har skadefall bakom här. Behöver bästa far kom. Ja, jag har slut på bandage, jag kan inte bandagera. Ja, det finns mer i trucken, nu ska vi se. Jag kan inte sätta splint på benen, så det borde betyda att det är fine. Du får lite knark och så kan du plocka av dina tourniquet. Så, då ska vi se nästa. Ja, jag fixar, jag har det grej. Pengar du har gett. Ja, det finns mer i trucken om du behöver mer. Splint kan du få eller strax. Nej, fan du ska inte ha morfin, jävlar. Nu vill jag på att ha hjälp pengar. Bilen brinner så ut. Mm. Den är inte fruktlig. Det verkar vara... Fan. Ja. Jag sätter på lite bandage på benen på det. Jag vet inte, Alexander, dig kunde jag inte sätta splint på, så jag funderar på vad det är. Jag hör faktiskt det här hjärtljud. Är det att jag har dåligt blodtryck då? Hjärtljud? Alltså. Nej, det är att du har... Ja, vi ska se, kolla ditt blodtryck. 87, ja. Jag behöver ha en epi va, för det. För lågt blodtryck. Ja, vi kan låta det vara. Vänta, jag kollar ditt blodtryck så ska vi se. Blodtryck. Nej, puls vad vi skulle kolla. Blodtrycket är okej. 57, är det fine? Jävla idioter, fick inte stanna direkt på du är skadad. Nej, det är fan. Du skadade du huvud. Testa och men det är dum idé, få pengar. Det är så mycket rök bakom bilarna så ser man inte när den stannar eller? Spelar inte när den gör det inte. Jaha, jag hade till något i huvudet. Vi kommer ju kapp. Jag bandagerar dig, det är lugnt. Testa och ställa på gå pengar. Ja, det är taget. Röd rök, norrut fientliga kontakter kommer bekämpas. Klart slut. Kranq, är du i industrin nu? Norr om röd rök, första kampundet, ja, fritt att bekämpa fientliga kontakter. Du verkar ju kunna röra på det. Ska vi titta på snips? Fine, bra, nej. Ja, så ja. Oh, ja, ska man känna sig bra igen. Ja, nu vet jag inte. Är det någon mer som har jätteont och behöver plåster nu, eller hur ser det ut på er?
Nej, bra. Vi borde få plats med de stackarna som var i bilen här. På våra två. Spränggranater. Nytt mål, norr om röd rök. BTR rör sig norr om bekämpa. Kom. Så ja, fritt att bekämpa. Kom. Ska vi börja springa eller? Ni kan nog få skjuts med alla bilar ihop. De är vid liv. Det borde gå in två pers till där och en här, så vi får väl skicka någon fram och tillbaka. Kötta in i... Vi har väl en passagerare med nu. Japp, vi har en passagerare. Och sen får vi se vad vi blir. Precis, så rulla ner till där de andra så får vi se. Hotell status på bättre ankom. Bara köra så får vi komma tillbaka. Ja, men det är någon jävel som springer framför er, så jag ser knappt. Bara tuta. Jag kör med... Här uppfattar, så klar slut. Oskar till Alfa, kom. Roterad bekämpar just nu BTR-en. BTR-en lever fortfarande. Han tar mycket eld, men han kommer att försöka igen på BTR-en. Slutgång. Det är någon som springer höger om bilen här. Egna. Det borde vara egna. Vi är framme nu. Okej. Okay. Jag vet inte, jag ser inte. Ah, jag skuttar ut också om vi är framme, eller? Ja, nu säger vi. Jag tror det. Där. Ska vi se. Där. Ja, men kolla här uppe. Bra. Okej, okay, du uppfattat. Försök att ta BTR om du kan. Ja, det är bara så. Vad händer? Han står här vid den. Nordöst. Okej. Var åkte ni någonstans, eller kan du? Ja, hej hej. Hej. Jag har uppfattat. Jag är med Oskar samt Alfa 1 här. Alltså, jag är sjukvård, jag är skadad. Har du ingen kompis som kan hjälpa dig? Du är hel och ren. Ingenting fel för dig. Du kan få ett par splints till dina ben. Det är ungefär det vi kan göra för dig. I övrigt är du helt tillplåstrad. Vad har vi här framme då? Nej, det är allt. Det borde kunna gå igen. Ja, tack. Ja. Vem var det som hjälpte mig? Okej, BTR fick han sådär inte ny som han tappade. Hur var namnet? Han slog ett annat fordon dock. Delen av Alfa 2 befinner sig nu på blå rök. Okej, skit i det. Ja, va? Det var herr Trubb om du behöver veta. Nej, det är fan så. Jag hade två halvåsar på blå rök mitt i kompundet. Blå rök mitt i kompundet, okej. Då ändras skjutgränsen, då är det skjutgräns 2 som gäller. Allt mer om 2:an är okej. Kom. Avåt är vi då. Ska vi följa efter dem eller vad gör vi? Okej. Okay, Ni är meningen just kvar här. Avvakta lite.
Malmö. Ja. Men har jag uppfattat att blå Alfa 2 befinner sig inne i kompundet här då alltså? Och, ja, ja. Och vi befinner oss, är vi borta på Oskar här då? Ja, vi borde väl vara här nere va? Baserat på terrängen är vi nog nere här någonstans. Bränns, okay. Sänka här, vänster om. Okej. Okay. Ja. Men då är frågan, om ett Alfa 1 rör sig in hit då? Alltså så att vi trycker på in mot här va? Jag har blått en massa rycka vänster av vägen. Är tanken att de ska runda in så? Men vad säger vi om att köra en liten... Gunrun öster till väster och sen viker av söderut igen kom. Ja. Hur mycket nytta gör vi här bak? Eller Fnips gör nytta. Ska vi springa fram Stefan? Har du spräng med dig förresten? Nej. Okej, jag ska dumpa av de bodybags jag fick på mig. Bara. Där har vi, ja. Eller vänta, ska jag ha en sprint? Ligger i. All... Ah, ja. Vi lappar. Nifs, vi lappar framåt. Vad sa du att kom? Vi springer upp till övriga och hjälper dem. Ah, okej. Okay. Vi ska inte ta upp bilen dit då. Jag vet inte hur mycket nytta den gör eller talat. Det är väl enklare att bara låta den stå där nere med den. Ja, det är väl ammo grejen. Ja, möjligen. Men det har vi nog ganska lagom. Vi ropar på dig om det behövs. Ja, det var. Gissa vem som navigerar fel? Jonsson? Nej, tyvärr inte. Han var ju här och behövde bli omplåstrad och skulle veta vem han fick hjälpa. Adam? Nej. Nej, vem var det då? Rated? Ja, det kan det nog varit också. Nej, vi tittar på ären sen. Får du se. Kommer vi fnissa bilen också, tror jag. Ja, jajamän. Får vi nog gå åt sidan så han inte kör ihjäl oss. Nej, det var otrevligt. Nej, han är 100 meter bakom oss nu. Det är i alla fall inte så hälsosamt. Nej. Jaha, ja. Ska jag magisera lite kontrax. God speech.
vägar att komma igenom på andra sidan. Jävlar, vågar vi det? Okej. Okay. Jag tror Jonsson disconnected nu. Kom vi igenom i huset eller? Jag tror vi skiter i att ta den där kursbrut. Åh jävlar, skitsmånga. Jag tar det. Upp i huset, ta eldställningar. Ni boys, ni får upp och ta eldställningar i huset här. Det borde finnas fönster i, ja alltså i det höga, inte i stacken som ligger här utan. Man kan gå igenom byggnaden. Hallå, hallå. De är på andra sidan. Ja, nu är vi fem kvar. Ja, fortsätt och jävlar. Då ska man inte gå fort ut. Ska man gå där, då får man gå fort. Men kan vi inte hjälpa? Vänta, vi ska se. Kan vi lägga rök så att vi... Han är bäste far. Ja, det är på andra sidan. Det här går ju fan inte. Kör så här. Nifs, jag märker ut ett tvåvåningshus nu. Eller nära på backen är det ett tvåvåningshus. Med grön och vit rök. Där har vi en handfull folk. Resten vet inte fan var de är. Så de får gärna lista ut var de är någonstans. Och alltså egna med något grön och vit rök så är det egna alltså. Grön och vit är egna. Utanför det vet jag fan, men vi tar ganska mycket eld nu. Och uppfattat, hur långt bedömer du på kartan att vi kommer? Har vi passerat för vägar 2 kom? När vi ska se, jag vet inte fan vad. Nej, vi är precis söder om flagga 2 linjen. Så att vi är i det här stora blobben som är väst i husgruppen som är söder i byn. Och uppfattat. Kommer du med Stefan? Har vi någon på övervåningen här? Hallå, hallå, hallå. Övervåningen? Någon, någon? Nej, då lägger vi spräng upp här. Spräng kommer. Har vi en technical, fientlig technical nordväst om jag kom? Vet inte, men finns den så får han gärna skjuta ihjäl den. Okej, har vi egna någon tvåan som sagt är frågan. Jag har tappat kontakt. Jag försöker kolla. Ser inga. De är precis utanför huset i så fall här. Nej, okej, nu dog den. Oh well, det funkar. Då funkar den i alla fall. Jävlar. Får en massa personer. Så kan det gå. Nu ska vi... Ja just det, nu är vi här. Vi hoppar upp på honom. Peacemaker! Ja, överlevde. Hooray, fast vi dog lite för mycket. Då gick det inget vidare. Men problemen folk hade i början till trots så flöt ju det där ganska bra. Ja. Kanske i slutet där, men det var väl, det är väl inget annat. Ditt fel, inte vårt, tror jag. Ja, mitt problem var bara någonting flum, så jag startade om datorn och så löste det sig. Stoppa den. Ska vi bara så det var inget speltekniskt eller armamässigt. Men förlorade ni för många enheter då, eller? Jajamän, det blir så när man disconnectar. Ja. Aha, var det folk som disconnectas? Jajamän, som alltså. Disconnectar, och då innebär att... Ja, med att man inte respawnar. Då når man thresholden. Men det är förväntat beteende, så det är fint.